på SVT. Jag såg det. Jag såg, ja, vi ska fortsätta med vårt gissningsspel. Och det vi gjorde före rasten, det var först gör vi en koll. Om det gissningen ligger utanför det tillåtna intervallet helt och hållet. Så pass det inte tillåtet. Och sen gör vi en koll om gissningen är mindre än 12. Så skulle vi skriva ut för lite. Men vad är det som är fel med det här programmet som det ser ut? Om det är utanför gränsen kommer det att skriva för lite. Ja, det är väl samma fel som vi hade förut. Gissar jag minus 1000. Ja, då kommer ni att börja med att kolla här. Ja, det är inte tillåtet med minus 1000. Men sen fortsätter det nu. Det finns ingenting magiskt inbyggt i det som säger att om jag har två ifsatser efter varandra och den första är sann, så körs inte den andra. Utan då går ni hit och kollar. Det är gissning mindre än talet. Minus 1000. Ja, det är ju mindre än det riktiga talet. Så att då kommer den först att skriva inte tillåtet och sen för litet. Ja, vill man ha det, det är ju sant. Det är ju både inte tillåtet och för litet. Men vi ville ha att den bara skriver en sak. Så det man får göra då är att använda det här med en else-grepp. Att om det inte är tillåtet så skriver vi inte tummen. I annat fall ska vi börja titta på om det är för litet. Och ni vet att if-satser, man kan ha en sant-gren här. Och sen kan man ha en else-grepp. Sådär. Och då skulle man ju kunna göra som så att i else-grenen här så lägger vi till if och gör villkoret. Och då brukar man skriva ihop else och if på samma rad. Det vill säga, här så skriver jag inte bara if utan jag skriver else if. Och sen flyttar jag den där klammen så att det blir korrekt inventerat. Så! Om det är utanför intervallet, skriv inte tillåtet. I annat fall, om det är mindre än talet, skriv för litet. Och sen, i annat fall igen, om det varken var utanför eller för litet, så kollar vi då om gissning är större än talet. För om det var större, det vill säga för stort, jag har gissat för stort, då ska jag skriva ut för stort. Då kommer nästa utskrift, printf, för stort. Else. Ja, nu kan jag, om jag vill, göra en if. Vad är det som finns kvar för möjligheten? Om det inte är utanför intervallet, inte för litet och inte för stort. När jag kommer hit. Är rätt? Då är det rätt. Så nu kan jag skriva if gissning är lika med talet. Och ni kommer ihåg att ska man jämföra två tal och se om de är lika så ska man ha sådana här två stycken likestecken. Det har vi sett det förut. Else if gissningen lika med talet. Alternativt så kan vi ju, jag sätter en liten kommentar här för att dels vet jag att det där måste vara sant om jag kommer dit. Men jag väljer att låta det stå kvar innanför en kommentar bara för att ja, vara tydlig med vad det är som händer när jag kommer hit. Och då ska man då skriva ut rätt. Så. Då är vi nästan klara med det här försöket. Jag sätter en avslutningsklammer för hela den stora while-loopen där. Och på riktigt nu så skulle man ju rada upp det här så att den här klammen kommer precis i höjd med det här. Och jag kan till och med skriva dit en liten kommentar här att nu i och med att while-loopen är så lång så kanske jag vill se att här slutar.
Så. Och så... Vi kan ha det till 0 på slutet. Och sen... Den avslutande klammen för hela mail-funktionen. Den kan också få en liten kommentar. Så att man ser att här är mail som slutar. Idealet är att försöka hålla loopar och funktioner så korta så att man direkt ser vad det hör ihop. Det här är väl... när man skriver ut det på, när man har det på skärmen så får man in allt det här på, utan att bläddra, så att det är inte olidligt mycket. Men man får börja tänka på att snart kanske det är dags att börja dela upp i flera funktioner. Okej. Okay. Frågan då är, funkar det här som det ska? Nej, men någon som föreslår det. Och vad är felet? Han kommer få gissa igen. Nej, jag ser. Han kommer fel. Ja, det var det. Jag tänkte gissningen inte definierat. Ja. Eller har inte fått ett värde? Ja, den har inte fått ett värde. Definiera, i C-terminologi betyder definiera varje gång, att man skapar varje gång. Det gör jag. Men den har inget värde. Och i och med att det är en sån här vanlig variabel i till funktion så ligger det skräp i. 47 miljoner eller minus 13, eller vad som helst. Och har man lite otur där, just eftersom man precis har hållit på och räknat ut talet, så kanske till exempel mellanresultatet av den här beräkningen råkar ligga på den platsen i minnet. Så att gissning som startvärde får det talet. Och då ramlar vi ur loopen direkt. Så att för att slippa den typen av ren tur ifall det funkar eller inte, så bör vi ge ett startvärde. Och till exempel så skulle man ju kunna säga att ja, så startvärde får ett tal plus 1. Och då måste man sätta ett likhetstecken här för att ge den som startvärde. Det kan man göra. Alternativt kan man ta den här inläsningen och dels lägga den före loopen så att vi börjar med att läsa in ett tal. Och sen dessutom göra det på slutet av loopen så att inför nästa varv läser in. Nu tycker jag att den lösningen då är sämre för att det blir mer kod och krångligare. Och dessutom måste man lägga in en extra koll då för att vi verkligen avslutar som oss. Ja, det är... Jag tycker att den bästa lösningen här är att bara sätta gissning till talet plus 1. Skulle möjligen kunna bli problem om man låter maxvärdet vara lika med det största talet som går att lagra. Och sen råkar datorn slumpa fram just det talet. För det finns ju ett maxvärde för det. Men bortsett från det så tror jag att det är ett bra sätt. Okej? Låt oss titta nu lite på olika loopar. Vi ska se på några olika sätt att skriva ut 10 stjärnor på en rad. Det som vi gjorde i vårt första exempel idag. Och vi ska se olika sätt att göra det i sig. Men jag ska börja med att sudda ut det här exemplet. Om inte någon har någonting att kommentera eller fråga om den här koden. Hur är det med do-while-loopar där istället? Det hade man kunnat. Det hade faktiskt varit ganska bra att göra. Do allt det här, inklusive gissningen och kolla med beskrifterna. While
gissning och skydd från talet. Det hade varit en ganska bra sak. Det vill säga, jag hade fått ta och ersätta det där med bara du. Och sen ersätter jag det här på slutet med while gissning och skydd från talet. Det vill säga, jag upprepar det här med att gissa och skriva ut ifall det var stor konflikt. Så länge som jag inte har gissat rätt. Det kan nästan vara den bästa lösningen. Skulle man inte göra att det inte är rätt, skriva ut det efter varje ord? Ja, det kan man göra. Och skippa den sista bit. Och skippa den här biten, ja. För att man kommer ju till efter varje ord bara när man faktiskt har gissat rätt. Så det skulle också funka. Och vilket man väljer, ja, det är bara vad man tycker blir tydligast. Jag tror att jag skulle välja att ha rätt utskriften där den står. För att ja, jag gör alla de här kontrollerna och utskrifterna på ett ställe. Istället för att ta en av dem och flytta någon annanstans. Å andra sidan det här med att man gissar rätt, det är ju lite annorlunda jämfört med de andra varianterna. Så ja, det kanske är rätt i det också. Något annat? Då ska jag se. Här skriver jag egentligen precis samma sak som vi hade i exemplet med de här fem raderna. Det som skiljer är att det här kräver en lite modernare C-dialekt som jag kan definiera i direkt i noten. Och så skriver man då får in i lika med år så länge i är mindre än 10 plus plus i varje varv och in i loopen pushar stjärnan. Och sen efter alltihopa så ska jag skriva dit ett radslutstecken. Det var ju, det där är det vanliga sättet. Men man kan som alternativ göra till exempel en while loop. Och om man tittar på den här så sätter jag i, nej, jag sätter den till 1 istället. Bara för att visa att man måste inte börja på 0. While i är mindre än eller lika med 10 har jag som loop här. I varje varv gör jag putchar. Och i varje varv ökar jag med i plus 1 genom att skriva i är lika med i plus 1. Och sen ser inte alla det här nu, men jag skriver putchar radslut på slutet här. Så att vi verkligen får en hel rad inklusive radslutet. Låt oss titta lite nu på hur vi ska fundera här när man ser sådana här koder. Jag börjar med att sätta i till 1. Så att, vad betyder då variabel i? Ja, man kan ju säga att ja, det är en räknare som räknar varven och håller reda på hur många vi har kört. Men det betyder ju inte, när man ska sätta betydelse på det så är det inte så bra att tänka sig hur många stjärnor har jag skrivit ut nu. För om jag börjar med 1 så, då blir det konstigt. Man skulle ju kunna tänka att i betyder antalet stjärnor jag har skrivit ut plus 1, men det blir lite förvirrande. Så låt oss istället tänka oss att det är ordningsnumret på den stjärna vi ska skriva ut nu i det här varvet i loop. Och då ska de gå från 1 till 10.
Och ja, då är det ju så att så länge som ordningsnumret är mindre än eller lika med 10, så ska vi skriva ut det. Det är först när vi kommer till stjärna nummer 11. Den ska vi inte skriva ut. Det är då vi hoppar ut. Så länge som i är mindre än eller lika med 10, ja, då är vi alltså på stjärna nummer mindre än eller lika med 10. Så då skriver vi ut en stjärna och så ökar vi med 1. Och sen är det som vanligt i varje loop att vi hoppar tillbaka till början. Och så gör vi det där ända tills vi kommer till 11 och då ska vi stanna. Så, och putchar på slutet. Och tittar man på några andra varianter. Det här är nästan samma sak. Om vi tittar på den här första loopen. Och här är skillnaden jämfört med det jag skrev på tavlan. Att jag låter i börja på 0 istället. Och då kör jag inte så länge som i är mindre än eller lika med 10 som jag gjorde här. Utan då kör jag så länge i är mindre än 10. En annan skillnad är att istället för i lika med i plus 1 så skriver jag plus plus i. Men det spelar inte så stor roll för att bägge de konstruktionerna ökar ju i med 1. Men kanske den stora skillnaden är hur man ska tänka. Nu så kan jag tänka mig att i betyder antalet utskrivna stjärnor. Den börjar på 0. Jättebra. Och så länge som jag inte har skrivit ut 10 stjärnor så ska jag skriva ut en till. Så länge som antalet utskrivna stjärnor är mindre än 10, så skriver jag ut en ny stjärna. Och in i loopen så skriver jag ut stjärnor och i och med att jag skriver ut en stjärna så måste jag öka antalet rätt. Så här kan man tänka sig att i betyder antal utskrivna stjärnor. Och det är inget fel att kalla den variabeln för antal utskrivna stjärnor. Vad är det för skillnad här? Det är ingen skillnad alls egentligen. Det är bara att här så använder jag putchar istället för printf som jag gjorde. Bara för att visa att bägge funkar precis lika bra. Vi ska ta och kolla nu om de här gör det som vi har tänkt att de ska göra. De skriver ut. Och den första nu, den är jättelätt för att det är ju precis samma exempel som vi såg alldeles nyss. Sätt i lika med 0 och så länge som i är mindre än 10 så skriver ut en ny stjärna. När i har blivit 10, ja, då har vi skrivit ut 10 stjärnor. Då stannar. Inget konstigt. Den andra. Ja, är den rätt? Skriver den 10 stjärnor på 0? Ja, för att det enda jag har gjort är att jag har bytt namn på variabeln i till antal asterisker som vi har skrivit hit. Och det heter asterisk, det heter inte asterix. Asterix är en seriefigur. Så att vad C-kompilatorn anbelangar så är det precis samma kod. Men låt oss prova några exempel till. Nu har inte jag facit så jag hittar det. Jag ska försöka avgöra nu om de här fungerar som de ska. De där tre looparna. Vilka av dem skriver ut 10 asterisker och vilka gör det inte? Ni får ett par minuter att titta på de där som går vi igenom det gemensamt. Men försök tänka nu. Vad betyder loopvariabeln? Hur ska jag tolka det? Sista.
Hur långt har ni kommit? Har ni börjat? Börjar ni bli klara nu? Okej, om vi tar den första. Gör den rätt. Ja. Och vi har ju i sig sett redan nästan exakt samma exempel. Exakt samma. Hur ska man tänka? Vad betyder i? Numret på den stjärnan som ska skrivas. Ja, numret på den stjärnan. Ibland talar man om loopingvarianter som gäller efter eller före varje varv i loopen. Då är det i numret på stjärnan vi ska skriva ut i nästa steg. Från 1 till 10. Ja, så länge det är mindre eller lika med 10 ska vi skriva ut en stjärna till. När vi kommer till stjärna nummer 11, ja, den ska vi inte skriva ut. Nästa då. Gör jag rätt eller fel? Jag gör fel. Då kan man ju provköra eller man kan torrsimma den. Eller så kan man försöka tänka, vad betyder i för något? Och till exempel skulle man kunna tänka så här, ja, i är lika med så många stjärnor har vi kvar att skriva ut. Och varje varv i loopen så skriver vi ut en stjärna och så minskar vi med ett. Så nu har vi en stjärna mindre kvar att skriva ut. Och då ser man kanske ganska lätt att, ja, om antalet stjärnor som ska skrivas ut är större än 0, ja, då ska vi köra ett varv till. Men större än eller lika med större. Så att när antalet stjärnor som ska skrivas ut är lika med 0, då borde vi ju faktiskt inte skriva ut en till. Men det gör vi, för villkoret är större än eller lika med. Så den gör fel, den skriver ut en stjärna med nytt. Hur är det med den sista? Hur kan man tänka där? Ja, där blir det ju lite dumt med 191. 100 stjärnor kvar, fast vi ska skriva ut de 90 sista och så. Då kan man ju tänka lite att jag drar ifrån 90 på bägge. Jag drar ifrån 90 på 100. Då blir det 10. Jag drar ifrån 90 från 91. Då blir det 1. För att så länge jag gör det på bägge ställena så betyder det samma sak. Och då skulle det kunna betyda att jag... Än en gång, i betyder antal stjärnor du har kvar att skriva ut. Och i så fall, om vi går in i loopen om jag har mer än eller lika med en stjärna kvar att skriva ut, skulle man kunna tänka. Gör den rätt. Vad är det som är fel? Ja. Jag har bytt plats på stjärnan och radslutet. Det brukar vara ibland svårt att se. Men det ska väl illustrera att det är viktigt att göra rätt med alla saker när man programmerar för annars. Så. Eftersom vi har tid på oss så kan vi ju titta på de här tre sista också. Gör de rätt eller fel? Ta 5 minuter och fundera på det. Vi kanske behöver prata lite om det här plus. Jag har nämnt det, men det kanske inte var åt alla. Tanken med plus och bägge de här gör ju så att de ökar i rätt. Men skillnaden är att den här börjar att öka i rätt och sen resultatet av hela uttrycket. Till exempel om man ska jämföra med mindre än 7 och sånt. Det är det nya där. Så plus står först, alltså kan man tänka det som att man börjar med att öka. Och det gör att variabeln får ett nytt värde. Men sen är det detta nya värde som används. Det blir värdet av hela uttrycket. Här däremot så börjar vi med att ta det gamla värdet. Så om vi ska jämföra med något så är det gamla värdet som vi jämför. Och sen ökar det rätt. Det är det som skiljer i plus och plus. Okej?
Ja, ska vi ha lite genomgång på det här så att vi hinner färdigt med det. Den första, rätt eller fel? Inte helt lätt att veta. Vi kan ju börja med, vad betyder variabeln i? Ja, det lättaste är ju att den börjar på noll. Det är att tänka, hur många stjärnor har vi skrivit ut? Och då tänker jag mig då att, ja, vi börjar med nya stjärnor. Så länge som plus plus i och plus plus i sa vi att då börjar vi med att öka. Så i allra första varvet så ökar vi med 1. Och sen är det det nya värdet som jämförs med 10. Så att i varje varv så kan vi då kolla. Det här varvet kommer vi att ha skrivit ut så många stjärnor som plus plus i och säger. I första varvet kommer jag skrivit ut 1 stjärna. I andra varvet kommer jag skriva ut 2 stjärnor. Och då kan man då se, ja, så länge som vi i det här varvet kommer att ha skrivit ut mindre än eller lika med 10 stjärnor, ja, då ska vi ju fortsätta skriva en stjärna till. Det är först när vi i det här varvet kommer att ha skrivit ut 11 stjärnor som vi ska avbryta. Och, ja, när 11 är mindre än eller lika med 10 är ut, så att då kommer du hoppa ut. Så att den kommer att göra rätt. Den andra, ja, även där så får man ju tänka att 0, i får värdet 0 från början, alltså innehåller i antalet stjärnor vi hittills har skrivit ut. Vi börjar med att skriva ut en stjärna, och sen har vi en do-while-loop då, så att vi kollar villkoret på slutet. Och där gör vi i++, det vill säga vi tar det gamla värdet och jämför med 10. Och sen ökar vi det. Så i första varvet, ja, då är det 0 vi jämför. Hittills har vi skrivit ut 0, men vi har ju faktiskt skrivit ut den. Så att det är egentligen en mindre än vad vi har skrivit ut. Så att när vi kommer till, låt oss säga, det varvet där vi har skrivit ut 9 stjärnor. Ja, då säger den ju 8. Det är det. Nu kör vi ett varv till. Men vi kommer till sista varvet. Vi kommer till varvet där vi skriver ut 9 stjärnor. Då har i värdet 8. Vi jämför med 9. Vi kör ett varv till. Vi har skrivit ut 9 stjärnor. I har värdet 9. 10 stjärnor. Nej, jag har skrivit ut 10. Vi tar sista varvet. Ja. Jag har skrivit ut 10 stjärnor. Och den här innehåller 10 då. Och om... Jag tittar i facit. När jag har skrivit ut, alltså, när jag har skrivit ut 9 stjärnor. Och sen ska jag köra 10:e varvet. Eftersom jag ökar med 1, så efter loopen så kommer jag ha, i kommer innehålla hur många stjärnor jag har skrivit ut. Eller hur? Efter varje varv. Jag kommer tillbaka till början, jag har skrivit ut 9 stjärnor. Jag skriver ut 10:e. Jättebra. Men i är fortfarande 9. Så att jag tar 9 jämfört med 10. Ja, 9 mindre än 10. Och sen efteråt ökar jag. Så nu blir i 11. Och sen går jag tillbaka till början. Och eftersom jag inte har något villkor i början, så kommer jag in och skriver den 11:e stjärnan. Så att den där kommer att skriva ut 11. Hur är det med den sista? Rätt eller fel? 10 stjärnor eller något annat? Rätt. Ja, och det är ganska lätt. Vi kan jämföra med den här. 0 och 10. Ja. Jag minskar med 1 på båda ställena, både startvärdet och villkoret. Och får precis den här loopen. Och lärdom av det här, det är dels förstås att vi ska se hur loopar funkar och försöka fatta det här med plus plus i plus plus. Men sen är det också, det är inte helt lätt att begripa det. Till exempel den här, den var rätt besvärd. Så det är ett argument för att hålla sig till den idiomatiska, det vill säga det som alla brukar göra. För en van C-programmerare som ser det här,
tolkar allt det här som en man och så tittar han eller hon bara på det där och säger ja, det kör jag 10 watt. För jag är van vid att det ser ut så här. Och där står han 12 watt. Så därför är det det här som är rätt lösning. Alla de där är egentligen fel lösningar, även om de låter göra rätt. Okej? Okay. Slut för det.